välkommen till mer SSB. Då tar jag och spelar in, men ja. Här är jag. Och jag har hittat... Jag var branschminade och nu har jag hittat en stor schablon här. Som jag tänker utforska. Otroligt mycket ores överallt. Kolla. Ores överallt. Ores. Kol. Tin. Jag försöker skaffa koppar. Det är någonting vi behöver. Jag fick precis en copper ore. Och det kommer inte ta så långt. Men ja. Och järn vill jag skaffa. För det har vi inte heller mycket av. Och det kommer vi behöva. För att få det här. Vi kommer behöva iron pickaxes. Och det har jag bara. Det här är den enda. Vi har ingen iron kvar. Och. Det här är min sista iron pickaxe, så ja, vi har 8 iron ore, men ja, vi får väl skaffa det. Och jag har lagt upp lite random videos från Blood Heroes på senaste tiden. Det är jag, Erik, Sandman då, och Harald och William som köper en server bor tillsammans. Och vi bor i den där lilla villagen och ja, vi gör inte så mycket där. Vi har skaffat en enchant table och en anvil. Och det finns också ett sätt att ändra enchantment table så att det blir på engelska istället för några konstiga bokstäver. Men det är fortfarande inte vad det står, utan det står bara Hiking eller Hot Topic eller något sånt. Så att, det står inget speciellt helt enkelt. Det står inte vad det kommer bli för en chant eller någonting sånt, utan det står mest habla habla, men det är på engelska. Så kan ni se det i ors överallt. Vi kollar upp där. Så här ska vi faktiskt sätta ett waypoint, tror jag. Hittar man en liten branch mine. Här är den. Ja, en med koppar. Nej, inte här. Här. Nej. Hoppla. Här. Jag kommer behöva gå och skaffa till pickaxe. För det här var inte så bra. Lite mer iron. Åh, nej. Jag använder två iron pickaxe. Hamla. Tackar. Och 1.4.2 kommer det bli så att man kommer inte kunna simma så här. Det är jättedåligt. Jag fattar inte hur de har tänkt. Man måste ju kunna simma mot en ström. Det är inte så att det är så verklighetstroget, för man kan ju simma mot en ström rätt lätt i verkligheten. Så jag fattar inte riktigt hur de har tänkt där. Jag vet inte. Visst, det har spelat mycket svårare, men... Ja. Vänta, nu sa jag 1.4.2, eller jag menar 1.4.3. Så då, förlåt om ni missförstod mig. Eller var jag som fel då? Jag har jobbat rätt mycket på min uppkommande map senaste tiden. Och den börjar vi klara på innesektion 2, så jag har 2 till att göra, men den börjar se rätt bra ut. Och jag har lagt upp en demo version på den i som en nedladdningslänk på innesektion 2 lagcitm-video. Där finns en nedladdningslänk för en demo för mappen, och då är det första intersection som är klar.
eller andra inre sektionen är klar, men inga avstånd, ingen har liksom omordnade här. Så vi ska nu gå tillbaks hem och skaffa lite mer kaktus. Jag är level 29. Så vi går upp här. La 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 la. Och min nästa custom app, nu kommer jag köra som custom app time. Nu kommer jag korta så här custom apps, inte långa. Och förresten, jag fixade det här så att man soul panel får ge kraft, fast nu ger den lite kraft för att det inte är sol. Men ja, så vi kan stoppa in detta. Och stoppa in allt det här om vi har plats eller någonting. Vi kan sova. Och jag vet, jag råkade installera single player mode och single player commands. Men jag lovar, jag kommer inte cheata och jag kommer använda det. Jag kommer inte använda det. Jag lovar att jag kommer använda det, så jag kommer inte oroa det. Jag kommer avinstallera det snart. Eller efter avsnittet. Så. Och när vi väntar på allting det här ska man sluta, så kan vi göra en electric furnace. Då är man en iron furnace, två redstone och en electronic circuit. Så vi kan börja med att vi tar iron dusted, nej tin dusted, så nu måste ta och smälta det här eller massor av iron. Vänta på att det är inte klart. Nu skjuter jag fram ett ögat. Så vi får bara en batbox. Okej. Okay. Håller sig stabilt, tror jag. Så, kolla här. Tjena, tjena. Vi får en fler. Stör. Tin, guld. Nu skulle kunna förbereda lite redstone, så vi kommer behöva då lite iron. Det fixar vi lätt, eller iron furnace. Vi kan ta och göra en furnace först i alla fall. Vi gör två stycken. En som vi kan ha utsatt och sånt där. Så har vi precision. Nu ska vi behålla. Redstone kan vi behålla. Inte på den här stacken. Och guldet kan vi lägga av oss. Och här hade jag faktiskt lite pickaxes. Som kan komma till hands. Men vi gör som sagt en till. Flatt. Kul. Nu kommer vi behöva oss. Så vi tar här. Nu borde den här snart klar. Måste ta lite kol i dig. 1, 2, 3, 4, 5. Det blir bra. Nej. Så. Kan låta den smälta upp. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, 1, 2, 3, 4, 5. Så vi kan skaffa det. Och vi kan låta snabbt smälta upp 6 till och med. Så vi kan få en refined iron. Så. Till electric circuit. Eller electronic circuit. Och när den här är klar så ska vi nästa koppar. Så vi kan ha copper cable. Så det kan vi också ha på oss.
Ja, just det, pickaxe. Jag kommer på mig. Vänta lite med iron pickaxe eftersom att vi inte har. Så. Eftersom vi inte har själva. Ironet där. Nu är det här klart. Och en massa lite förresten koppar. Ja. Och electric furnace tror jag vi kommer sätta här. Och så drar vi den här kablingen under, så ska vi sätta den här. Först testade jag med low current cable med de där två och det sprängdes, så att det var inte så kul. Jag tror det sprängdes inte med inga maskiner sprängdes. Okej, fan. Så nu ska jag göra en iron furnace. En. Och borde vi ha en refined iron klar. Och så ska vi bara vänta på den här massor av dubbel koppar. Fyra koppar. Så. Så har vi fem och sex koppar. Det är ultra low current cable. Och så tar vi rubber. Och så tar vi... Mitt ljud är högt. Okay. Jag bara, men vi tar så... Men, ja. Så då har vi fyra, alltså... Ja, då blir det. Ja. En, två, tre, så. Jag vet inte allt vi behöver. Men, kan vi smälta upp det? Smälta upp det. Smälta upp det. Sex. Bam. En, två, tre, fyra, sex. Find iron. Två stycken redstone också. Sen så har vi electronic circuit. Iron furnace. Redstone, redstone. Och redstone ska sitta där. Så får vi electric furnace. Och nu har vi tre koppar här, så vi ska göra en till copper cable, eller använda lite copper cable. Och ska vi, tycker jag i alla fall, koppla upp det här under. Det var när. Så. Kopplar upp det här under, så betyder ett nätverk. Oops. Oh my god. Så där. Och sen bam. Den får el, ser vi. Vi plonkar in den där och det går mycket snabbare än vad vi för oss. Och då kan vi spara en massa kol. Så det är jättebra. Se hur mycket den drar. Okej, den drar inte så mycket. Okej, den drar inte så mycket. Men så kan vi plocka in det också. Och den här borde vara klar snart. Se om du drar hyggligt mycket. Nej, det håller sig bra. Vi ska kunna se om vi kan. Så nu. Okej. Solar pan. Så vi behöver coal dust och två electronic circuits. Så vi behöver mycket koppel. Koppel är väl vårt stora problem egentligen. Ja, här är fyra koppar. Jag tror att koppar cable, men vi får se. Så. Vi stoppar in den där. Vi skulle verkligen behöva en till. Så här, det finns någon till input. Nej, det finns inte. Så. Vi kan smälta det. Sen kan vi sätta upp ett automatiserat system. Ser man att den pumpas, man lägger den kista, pumpas ut, pumpas in i en macerator. Och sen pumpas det här iron dustet ut och sen in och sen så ut och sen in i en electric furnace. Och så blir det smält och så blir det utpumpat och så läggs i en kista. Så skulle man också kunna göra ett automatiserat system. Men det här iron dust är inte tillpast. Så där. Så
Så det var en botten som jag har. Okej, klar sig lite. Det var lite. Men... vi klarar oss. Där. Ja, väldigt mycket tin. Men ja. Vi kan göra brons. Det kan man göra. Men det behöver koppar. Of course. Electrical engine. Det är bra. Ja, vi behöver faktiskt brons. För att kunna göra en wrench. Så vi behöver 3 koppar då. Så vad hade jag då koppar? 1, 2, 3. Och sen kan man ha en brun. Wrench. 1, 2, 3, 4, 5, 6 behöver man. Det finns nog mer än vad ni får brons. Oj. Minecart. Analyzer. Jag hade pick a forest, ja. Standard rail. Rebar, skottar och brons. Lite mer, ja. Brown metal posts. Habitat locator. Sturdy casing. Så det finns så mycket man kan använda brons för. Survivalist pickaxe, survivalist shovel, biogas engine, carpenter och infuser. Och jag tror att nästa avsnitt att vi ska börja med the forestry. Så det blir nice. 4 brons inåt. Jag har åt iron. Ja. Iron dust. Iron dust, så jag kan plocka in i kistan. Och så stackar jag. Och ja, vi kan sova. Jag börjar egentligen ha en somnjamål installerat. Ursäkta, så kommer det som sova. Vaknar upp här. Till nästa gång kommer jag troligtvis också ha installerat som insomniamod. Så då skulle det vara klart. Mm. Så, nu glömmer jag att sätta in det. Så, nu ser bara matbox ut. Kanske ska få vila en stund. Find the core generation. Så att den kan ge den här massriten energi så att den här inte ger lika mycket energi. Också bara för att det var natt. Och det funkar inte att vara en solar engine. Eller inte solar engine. Vad finns det för engines? Hobbyist, steam engine, biogas engine, peat fire. De här är då från Buildcraft. Fast det här är väl Railcraft då? Ja, det är Railcraft. Men, ja. Så. Vad kan vi se här? Vi bygger lite energi. Nej, vänta, bara dra energi. Dra bara och hur mycket energi. Vi hade rätt mycket iron. Men jag får ladda upp medan vi... jag kan stå och gå här med någonting. Men... ja. Så, skulle jag faktiskt kunna göra så här. Vi har ju så jäkla mycket sand. Så vi skulle kunna ta en kommentar en vanlig. Jag vet inte om det är så mycket el. Så. Jag får ta lite mer kol. 1, 2, 3. Så kör vi in den här. Så skulle vi faktiskt kunna göra lite. Så skulle vi kunna göra lite
Vi har smooth stone. Så att om vi nu tar det här delen av buildcraft, om vi nu tar två stone och sätter så, och sätter glas mitten, får vi stone transport pipe. Och det kommer vi behöva för att sen kunna sätta upp en träfarm med forestry. Då kommer vi sätta en rubber och en träfarm. Troligtvis kanske båda i ett, eller troligtvis en rubber först. För trä behöver inte så mycket just nu. Men de här kan man då, det var det jag tänkte, att om man pumpar ut saker ur att om man pumpar ut en kista, då har man en redstone engine i ett wooden transport pipe som man sätter med wood då. Och så pumpar man ut det genom stone, sätter in det ovanför här, då kommer den hamna här. Sen kan man dra ut den från sidan med en redstone engine och en wooden pipe, så kan man dra in det ovanför här. Kommer den in där, och sen kan man dra ut den på sidan igen och pumpa in det i en kista. Rätt smart. Och nu har vi en massa igen. Men jag tror att vi tar avsluta avsnittet här. Så i nästa avsnitt, där har vi rubber som är planterat, kommer på nu. Och ja, vi har en för liten sak där, och vi har vår värld. Och ja, vi ses i nästa avsnitt. Prenumerera gärna, allt är kul. Och ja, vi ses i nästa avsnitt. Ha det gött.